vill ha något av er nu. För första gången i er show så frågar jag, ta upp era telefoner nu, allihopa. Kom ihåg, allihop. Nej, det blir inget om ni inte gör det. Nu filmar ni alla. Kom igen, jag vill se. Nej. Allt, ta det upp nu. Ta det upp nu. Kom igen. Kom igen, nu ska ni, alla måste filma det. Alltså, jag, kom igen. Tror du jag driver med er? Nej. Tror ni det är jag dolda åsikter? Självklart, jag är en hand från hell, för fan. Jag har alltid åsikt med allt, du. Det mesta åsikten är bara att jag blir jävla full och knulla grejer. Men, är alla klara? Fan, vilka underbara vänner ni är. Jag trodde att alla mina vänner var döda. We'll be right back.